Морозов. Hej, hej och välkommen till min kanal, det är jag som är Figgen. Och det är dags för lite Counter-Strike, där vi ska se om vi kan passera den jävla Silver 3-ranken. Det börjar väl bli dags tycker jag. Kolla, en låda, ska vi öppna den? Vi öppnar den. Show me the money! Det är väl trevligt men roligt faktiskt. Det var länge sedan jag fick något roligt, det öppnade inte så jättemånga cases. Ja, varför inte? Lite inferno då! Vad roligt. Here we go. Terroristi. Tack. Men ofta! Nice. Fram med haglan. Boom, shakalaka. Kula! Oh yeah, nice try. Men hur fan kan... Hur fan var du? På riktigt? Tack. Так, куда решаем? Куда идем, решаем быстрее. Фиолетовый можешь встать чуть дальше там. Так, trots att den här ryssens äppliga mick håller på. Ska vi se hur det går med AVP. Yay! Один пробежал. Men hur dålig får jag vara? Минимум к подходу на Б, минимум один. Снайперку слышу. Thank you. Meh. Thank you. Thank you. Так, Ранджи, не спеши, пожалуйста. Ха-ха-ха!
Nej. Идет сюда, прям очень быстро. Thank you. Хэд дали. Двое. Один лоу хп. One more. Он прям за этот зашел, за колонну. Worth it. Full assault. Ah! Tre träffar, my god. Fula! 78, my god. Throwing flashbang. Throwing fire. Let's move out. Oh, sedan ping. Decoys out. Несмотря на взрыв. Ой, я стат-трек по нему. Привет. Да, смерть пришел. Oh well. Это весело. Ушли красиво. А я var inte på bra humör på den här matchen. Men jag får stanna kvar ändå i silver. Det är kul. 21 kills blev det i alla fall. Allt är något. Och vi var bara fyra stycken. Det är bara att leva så glad ut. Kära tittare, vad tyckte du om det här? Lämna gärna en kommentar. Tryck gärna tummen upp och glöm inte prenumerera om inte redan gör det. Så ses vi i nästa avsnitt. Ha det gott nu. Hej då.